Ja, då har jag letat upp hockeysupporten, den stora hockeysupporten i dagens tema som är supportertema helt enkelt. Välkommen, Ingemar Andersson. Ja, men tack så mycket. Trevligt. Hej. Hej. Varmt välkommen. Ja, härligt. Vad roligt. Vad du är ju... Leksand. Leksand. Jajamän! Jag vann med 6-1 igår. Västervik, inte en chans. Hur kan det komma så att Ingemar Andersson är hockeybiten? Ja, men ja, jo, men det är många som undrar. Men det finns en enkel förklaring. Så kärringen börjar jägla, vet du. Och då tänker jag, ja, men jag går ner på ishallen lite grann och kollar på lite ishockey. Mm. Så man, vi har ett ishockeylag i Alfta. Då spelade det Division 3, det är inga alls, det var inget bra så. Men det fanns ett till lag som var ännu bättre. Ja. Och inte så långt ifrån Hälsingland. I Dalarna! Och de hette Leksand, jajamän. Men då var det Thomas Forslund och Jonas Bergqvist. Det gamla garden. Jarmo Mäketal, de hette fan vad de hette. Har Ingemar själv spelat hockey? Jajamän. Roligt att du frågar, Fredrik Varg. Men ja, precis. Jag var väl inte världsbäst så, men jag satte väl någon jävla handledare i plex i alla fall. Lagfest? Kan det blev någon sån. Det var jag faktiskt världsmästare på. Lagfesterna. Ja, härligt. Det var roligt. Och här har vi alltså mannen bakom alla karaktärer och grundaren av Småstadsliv, Christer Johansson. Hej. Välkommen till mitt show. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns bra. Ja, härligt. Det känns jättetryggt att sitta med en gammal hockeyspelare här. Skönt. Hur kan det komma sig att du är så pass hockeybiten? Ja, men hockey är ju en fantastisk sport, som du vet. Mm. Jag spelade hockey sedan jag var 7 i Alfta, en liten by mellan de här bandymetropolerna Edsbyn och Bollnäs. Spelade fram till, ja, 35-40 kanske. Division 2, ja. Det var den högsta nivån. Vad betyder hockeyn för dig? Jättemycket. Det betyder, ja men alltså, omklädningsrummet. Tugget där, det tror jag många hockeyspelare känner igen. Alltså snacket före och efter träningar, matcher. Det är jättemycket. Och sen själva nerven och sen sporten och alla ingredienser i en hockeymatch. Kanske kan du ta med dig något från hockeyn till teaterscenen? Faktiskt. Det är faktiskt samma uppladdning. I alla fall för mig, nu man ska gå upp på scen här. Det är andra kläder jag på mig bara. Axelskydd och punkskydd. Du har inte punkskydd på scenen? Nej, nu är det BH. Mm. Läppstift och grejer. Men det är samma taggning före. Det är samma nervositet. Man hör sålet där ute på läktarna. Mm. 5 minuter före. Det, man går och knackar varandra på benskydden. Nu blir det inte benskydden. Men ja, det är samma feeling i omklädningsrummet som i en loge. Som på en hockey. Du har ju varit inne på dig själv att du har spelat hockey. Ja. Och du hade ju, stämmer rykten att du hade chansen att gå hockeygymnasiet i Örnsköldsvik. Yes. Årgång 74. Ja. Vad hände? Alltså det här är ju... Fan då. Tänk om man... Nej, men alltså nu går... Ja, jag var på väg upp på ett hockeygym där i Övik. Och i Övik har de fostrat ganska många duktiga hockeyspelare. Men jag vågar inte. Jag var för feg. Jag vågade inte lämna byn och kompisarna och folkören och mopederna och... Ja, några tjejer då. Så egentligen så har ju hockeyn missat en stor talang. För jag har ju en liten fusklapp här med statistiken också från Division 2. Alltså. Du har ju säsongen 02-03 gör alltså 48 mål på 31 matcher. Och det gör man ju inte bara sådär. Alltså. Nej. Det finns något i det med handleden. Ja, herregud. Alltså jag var ju jätteduktig alltså. Men... Ja, nej, men jag tycker det är roligt att göra mål, sa han. Men, ja. Ja, men det var roligt. Mm. Det var jättekul och jag älskar den här sporten. Och, tycker man någonting är roligt, då kan det bli bra. Mm. Och, jag har även sett några bilder när du spelar och jag känner igen lite grann spelstilen. Vadå för bilder? Vad har du sett? Ja, vi har hittat några klipp här när du spelar. Ja, nu gör mål, det blir lite, ja. lite bråk, lite ja. Känsla. Du går mycket på attityd, va? Ja. Ja, men jag trodde att det var NHL. Näst intill. Ja. Jag kan tänka mig Peter Forsberg är någon slags idol, eller? Jättemycket. Alltså, Peter Forsberg är ju Sveriges bästa genom tiderna. Jag anser att han är världens bästa spelare. Så. Mm. Med den spetskompetensen. Han hade ju hela registret. Han kunde ta det fysiska spelet. Han var en buffel där ute. Mm. Som du.
En buffel på isen. Ja. Ja. Det är en jävla positiv egenskap som många spelare. Och sen totalt statsen, alltså det är 186 matcher i division 2 där du gör 290 poäng. Men det mest som sticker ut här är alltså 731 utvisningsminuter. Det är alltså nästan till 4 minuter per match. Ja. Hur får man till det? Jag var lite grinig då. Lite. Men det är roligt att knuffas. Och min dröm är att få stå på en teaterscen, så jag tänkte liksom köra en liten audition här. Yes! Vad... Alltså, det har, alltså, jag drömde om att bli hockeyproffs. Ja. Spela hockey och ända hela vägen fram till den stora scenen NHL. Men jag hamnar i Övik och står i BH. Ja, precis. Fan, jag skulle vilja se dig i BH. Agneta Patrulls kläder. Vill inte ni det? Jo, det vill ni. Det tar vi en annan dag. Men... Nah, fast ska vi inte ta det nu? Fredrik Varg som Agneta Patrull, den såg vi inte komma. Mm. Lämna mig öppet. Ska du byta om det?